Jag tror att kroppen behöver röra på sig. Vi är inte gjorda för att sitta stilla eller hänga framför TV:n ett helt liv. Det var ju lite si och så i början om de skulle släppa in oss damer. Men det släppte de på sen, så att vi har ju fått åkt. Så jag var med och åkte från första början då. Och det blev totalt 35 lopp.